På isen ser vi Markus Fagervall. I lördags gick ju första åket inte så otroligt bra. Allt gick fel. Var jag rent av ett katastrofåk? Direkt efter jag hade åkt tänkte jag att nu är det bara packa väskan och dra hem. Det är väl inte så jävla bra alltså. Men vi har ett program kvar. Ja, jävlar. Fredrik är 6,5. Lotta 5,5. Fy fan vilken härlig revansch från första åket. Det känns bättre nu. Fy fan vad skönt. Jag vill ju få till ett hopp som känns bra. Man vill bli bra på det och det märks verkligen när man tränar. Åh, fy fan vilket hopp. Men två på raken. Uff. Jag är här för att träffa Anton Trevé som har vunnit en massa mästerskap. Tjena Anton. Anton. Det jag har mest problem med är att landa rätt. Du grupperar inte riktigt. Jag ska prova någon gång till. Jag är helt klart imponerad av att han ändå är så bra egentligen. Det syns att han har kraft i åkningen. Han saknar lite träning egentligen bara. Jag tror att du får mycket lättare om du använder armarna också. För nu fladdrar de bara. Och sen ditt problem är att du inte kan fokusera riktigt. Mm. Tänk att inte tänka. Det är det som gäller. Det skulle vara så skönt att få ett åk som känns så här att man inte är på gränsen. För att nu, jag ramlar ju hela tiden. På isen ser vi Markus Fagervall och Johanna Götesson. Det var ju inte allt för gränsen det där, det var ju klockrent. Ja, Markus och Johanna, det här tyckte det här var lika vackert som er ballett förra veckan. Hur tänker ni med det här med musiken och dansen? Ja, det har varit roligt i veckan att jobba. Vi har jobbat just med den känslan med den här låten och få det här vågiga och havet. Ni jobbar mycket mer konstnärligt än showigt. Ja, det har varit riktigt kul. Ja. Vad lärde du dig av Anton? Ja, han sa ju så här, det som var viktigt att träna på att inte tänka på någonting när man tänker. Oj, det lät krångligt. Klarar du det då idag? Ja, det var lite komplicerat. Jag försöker göra det, men det... Du försöker? Ja. Vi kollar poängen. Fredrik 5,0, Lotta 5,0, Christer 4,5, Emanuel 4,5 och Britta 5,0. 24 poäng och en tredje plats hittills. Ja, ingen sexa, men det var väl ändå okej poäng, eller vad säger ni? Ja, det var. Ni känner er nöjda? Ja, det känns. Jag är nöjd med åket. Ja. Det är fantastiskt bra. Vi kollar med ispanelen. Fredrik 5,0. Ja, men Markus, det här är ett jättebra åk. Alltså, du ser störtfull ut och du är som vatten på isen när du rör dig. Alla rörelserna är hela vägen ut. Det är liksom inget stopp utan du går in för det fullt ut. Det är fantastiskt att se. Och vad var det som gjorde att det inte blev 6,0? Ja, det är ju den här piruetten då som vi hade som ett moment. Den blev ju inte riktigt så där som han hade tänkt sig, tror jag.
Inte nej. Som jag hade tänkt mig i varje fall. Nej, du hade suttit hemma och tänkt noga. Christer? Ja. Jo, det är ju samma här då. Det är piruetten som inte var hela vägen, alla tre varven. Men du går, ni går era egna vägar och det tycker jag är helt fantastiskt att se. Ni gör, experimenterar koreografiskt och det är jättekul. Alltså. Det var lite sådär skakigt, annars hade du fått nästan full pott. Ja, tack så mycket okay, ispanelen. Nu har han valt sin låt. Då blev han blivit peppad till att åka till det här. Den känns ju så mäktig och det är som ett enda stort crescendo i låten. Och så kommer det där outlet som är så jävla läskigt. Men man träffas i början, sen lever vi olika liv. Och sen efter i slutet att det vävs samman igen. Sen också något mäktigt lyft, någonting som blir stort. Låten är ju så stor och mäktig så det kändes perfekt att försöka maxa med det där lyftet. Prova igen då. Mm. Johanna ligger på min axel så här och blir bara en förlängning av min kropp. Redan i hörnan där så kan jag ju börja förbereda mig så här. Jag känner mig redo för lyftet men det känns ändå lite sådär riskabelt just då. Blir man för ivrig så går det åt skogen. Markus, så lyckades du nästan att tänka på att inte tänka. Vad roligt, Markus och Johanna. Äntligen så satte du hoppen. Ja! Eller hur? Ja! Det var skönt, va? Jag är så glad. Jag är så fruktansvärt glad. Åh, vad härligt. Ja. Och vad kallades det här sista som ni gjorde när du stod rakt upp i luften? Det var så himla häftigt. Det var häftigt. Det, jag vet inte vad den är. Den var häftig i alla fall. Ja. Vad var det för historia ni ville berätta här nu då? Ja, det är ju så här. Det, när man får... Vi träffas där i början och sen åker vi från varann. Ja. Och senare i livet så möts vi igen och fångar varandras magnetism. Och vad härligt, eller hur, publiken? Och kommer tillbaks och möts i slutet igen. Åh, vad fint. Ja. Ja, vad härligt. Vi ska kolla poängen. Fredrik 6,0, Lotta 6,0, Christer 6,0, Emanuel 5,5 och Brita 5,5. 29 poäng, poängrekord och ledning. Åh, herregud, det är poängrekord. Gud, vad härligt. Säg någonting till juryn. Det känns som ett surikat i hjärta just nu. Det var... Åh, vad härligt. Åh, vad skönt. Tusen tack. Vi ska höra vad ispanelen säger. Fredrik, motivera din sexa. Alltså det här programmet, Markus, man brukar ju prata mycket om att man vill ha utstråling utåt, men din totala fokus är mot Johanna då, och det är helt fantastiskt att se hur du växer med programmet. Er åkning blir bättre och bättre och bättre där. Fantastiskt bas. Vad roligt. Och Lotta, vad säger du om det här programmet då? Ja, vi brukar ju tjata att man ska berätta någonting. Och du vill inte ens berätta det där för Karolina, för det var så uppenbart vad ni ville förmedla. Det var det du kände det där att de gled ihop och isär tillsammans. Och underbart lyft. Ja. Åh, vad bra. Vad roligt. Men visst blir man lite sotis när de bara har ögon för Johanna? Det är så trist att inte kolla på mig liksom. Ja, jo, jag vet. Fast bra för isdansen. Ja, jo, bra för kombi liksom. Ja. Christer. Ja, det är en sån inlevelse. Alltså, nu blir jag lika rörd som hon var för första gången här. Och ni klarar alltså att göra två program med så mycket nya och egna ting. Ni klarar att förmedla och det inlevs i hela vägen. Jag tycker det är underbart. Jag älskar att se er åka. Det får inte sluta. Christer har tårar i ögonen. Tack så mycket för ispanelen.